pojkar, pojkar 16. Har precis vunnit mot ett lag från Libanon, Beirut. Hur känns det? Det känns bra, det är skönt. Är det. Hur är det annars att vara på Gotia? Vad är det bästa med att vara här? Jag vet, det är att träffa alla från olika länder. Ja, få spela fotboll. Ja, vad gör ni på dagarna när ni inte spelar fotboll? Vi är på heden och kollar brudar och så. Vad finns det med att göra? Vi är här, det är stort. Har ni sovit något i natta eller är ni uppe länge? Ja, vi har sovit lite. Inte så jättemycket. Hur mycket? Några timmar, kanske. Så var ni laddade idag inför match eller var ni trötta? Ja, så personligen var jag väldigt trött, men resultatet blev ju som det blev. Det blev bra, så sömn det överskattat helt enkelt. Hur långt kommer ni gå nu då, om ni får gissa? Final, tror jag. Final? Ja. Varför det kommer att gå ut i gruppen? Nej, men final. Final, hela vägen. Hela vägen. Ja, ni får lycka till då.